Hit är att STCC Ring Knutstopp med perfekt start utav PVR-gänget. Michaela får flyta iväg. Robin går in och stänger till och Michaela kan komma på utsidan. Där har vi switchen redan i början. Sist. Oliver försöker där på utsidan, men Brink vill också vara med. Då. Det kunde ändrat allting och lite till där om Oliver hade fått fritt spel på utsidan. Jajamän, jajamän. Oliver som provar på ytten där upp till krönet, men får släppa av. Magnus Gustafsson fixar en liten touch. Flög ut på gräs, men fick vi se en fantastisk åkning av Magnusen som slutade på en tionde plats. Så hade vi fighter mellan teamkollegorna i KG Red Racing med Hugo Nerman i sin AD-bilar sponsrade Golf och Adalberg precis bakom. Magnus Gustafsson, som vi sa, han gjorde ju ena goa omkörningen efter den andra ute. Så det ska vi verkligen hålla koll i hit nummer två, hur Magnus kan. Det är en otroligt revanssugen skulle jag kunna tänka mig. Här gör han ju en omkörning på sin förra STCC-bil. Snyggt gjort av båda två där. All respekt till Isak att hålla i på utsidan med en i utrymme för Magnus. Mycket snyggt kört av de här två unga chaufförerna. Och sen Hugo Nermans fight upp genom fältet. Han ville bara förbi. Ja, han ville det. Slutklämmen av race. Han går om Micke Smörjen Karlsson uppe i hårnålen. Vilket är väldigt svårt att genomföra. Men Micke blir ju upphållen av Mattias Andersson. Men Michaela och Lin Kotlinski är det inte så mycket att göra åt. De plockar hem sin andra raka seger för Roman Dahlgren. Och Brink där på tredje platsen.